Ja, det är 10 år sedan tv-serien Maria Wern började rulla och det firar vi såklart med premiär ikväll av den nya säsongen. Vi ser bilder från den här. Välkomna hit, Eva Röse och Erik Jerka Johansson. Det ser spännande ut redan där alltså. Nej men du, det där är ju 10 år sedan. Jaha, är de gamla bilderna? Ja, jag känner igen det på jackan. Det där är ju, det där är ju 10 år sedan. Vi var ju, jag var ju bebis. Då hur känns det att se dem då? Jo men jag säger att hon har, bytt stil. Där tack kör hon och ju... lov. Herregud. Där, ja, nej, det, ja, vad säger jag? Titta. Ja. Fast man ser ju inte att det har gått 10 år. Nej, tack. Det är smink. Nej men jag, ser, jag känner igen det på jackan. Jackan vi har ju bytt stil. Lite, ja, det var en episk look. Men... Mm. Varför lör ni om stil då? Bland annat för att den här jackan prasslar så mycket. Jag tyckte att man skulle se att det var en polis som arbetade liksom på en ö. Inte så här citypolis med skinnpaj och så. Jag tyckte att hon liksom skulle vara lite mer... funktionsorienterad. Ja, funktionsmaterial. Men det prasslade och det blev inte bra och vi bytte. Det blev väldigt mycket jacka. Men skitsamma, första delen är också väldigt bra. Den som gjordes för 10 år sedan är skitbra faktiskt. Ja, det kan man också se. Ja. Mm. Men du, 10 år har gått. Förutom jackan då, hur har Maria Wern utvecklats, förändrats? Ja, jo, hon har förändrats tycker jag. Och framförallt alltså, med de serier och manus som vi har haft. Men att hon är fortfarande liksom badass och väldigt tuff och cool tycker jag. Och har sin integritet som jag tycker är en stor del av hennes fina hemlighet. Men hon har börjat öppna upp. Och börjat utsätta sig för saker och börjat tillstå att hon har brister och svagheter. Och att hon har också börjat öva sig på hur det funkar det här med kärlek. Och så. Släppte in Sebastian in. I sitt liv. Jag var tvungen att vänta på rätt kille. Hon har ju försökt med några olika föremål. Det har varit en del tyvärr innan. Ja. Men ingen som du. Hur har det varit att komma in i det här stora projektet som har hållit på länge? Liksom? Har du hittat din roll i det? Ja, men det tycker jag. Nu har jag väl varit med, jag tror att det här var min fjärde säsong. Så att nu känner jag mig som en del i gänget. Men första säsongen så var jag lite nervös och visste inte riktigt vad man skulle ta för plats och sådär. Men det var ju väldigt, alla var väldigt inkörda och väldigt vänliga och bra. Så att det kändes jättebra att komma in i. Ja. Den här serien har ju liksom lämnat bokförlagorna nu väl? Så att ni kan ha lite större... frihet och skapa något nytt här. Precis. Sen de senaste åren så har vi ju lämnat Anna Janssons böcker. Mm. Men är kvar i hennes värld då. Så det är Fredrik T. Olsson som är manusförfattare som har liksom adapterat det här tillsammans med liksom regissör och med skådespelare på något sätt. Funderat ut vilka vägar karaktärerna ska gå och vad man önskar sig själv som skådespelare att få vara med och gestalta. Och så här. Och lite mer kanske att ämnena är lite mer aktuella nu, de här senaste säsongerna. Mm. Försöker ligga i samtiden med den. Tänkte jag på, jag har faktiskt sett det första avsnittet som går ikväll som handlar om Almedalen. Och det är ju en händelse, dels var ju Almedalen väldigt nyligen i tid, men det är också en händelse som många fruktar. Kan ni berätta lite om det första avsnittet? Vill du, Lia? Kör. Ja, nej, men det handlar ju om då Almedalsveckan och en politiker som blir... liksom, eller det blir terrorhot på Almedalsveckan. Mm. Sånt som man ju funderar kring. Så här, vad skulle hända? Alla är samlade på en ö. Mm. Är det verkligen rimligt? Och nu i de här tiderna så klart att både vi vanliga människor, men säkerligen politikerna själva och poliser och så vidare, funderar kring det liksom. Hur världen idag ser ut och vad skulle hända om någonting hände där och så. Mm. Så det är absolut i tiden. Det är skitläskigt. Mm. Och det händer ju saker i det här avsnittet som är väldigt överraskande för de som har följt den här serien. Och sen handlar det om, i det här avsnittet också handlar det mycket om en komiker som skämtar väldigt grovt om politiker och liksom att man ska spränga folk och hit och dit och även en tendens som finns i samhället att folk tar saker ordagrant liksom, och skrider till handling och inte förstår skillnaden mellan skämt och allvar. Det handlar om yttrandefrihetens pris ganska mycket. Kan man tolka det så? Ja, det kan man väl säga. Det här verkar ju vara en trend även när det gäller kriminalromaner. Att man har mer koppling till samhällsutvecklingen och så. Känner ni att det går åt det hållet? Ja, alltså, om man inte skriver en medeltida kriminalroman så är det väl rimligt att man håller sig i den tid man är i. Mm. Och det vill vi också göra, det vill ju vi som gör den här serien. Den här är ju vår nutid, vi vill ju spegla den samtiden. Så det tycker jag att de här delarna, och även den delen som kommer efter Almedalen, definitivt handlar om på ett jävligt obehagligt sätt. Tyvärr, skulle jag säga. Det handlar ju om skolskjutning. Mm. Så att, ja, det är absolut mitt i tiden som vi lever i. Sen så har ju ni en pågående kärleksrelation som man följer, som är med ups and downs kan man säga. Mm. Och du blir ju bonusfarsa. Ja.
Får du mycket roller nu efter Bonusfamiljen, tänker jag? Ja, som handlar om det. Den här hade jag börjat med innan Bonusfamiljen, men ja, det har blivit mycket det. Men jag får ju egentligen spela vuxna roller liksom. Ja. Så det är ju för mig väldigt typ, härligt bara och skönt att liksom inte bara vara en så här tafatt tonårskille som ja. Är dryg och jävlig liksom. Ja. Så att, men ja, det har blivit lite sånt senaste dagar. Men hur mycket deckar och hur mycket kärlekshistoria är det nu? Nej, men det är ju både och. Det är väl det som är så att det, serien är så populär. Att man får följa karaktärernas privatliv också. Mm. Och de har ju, Maria Wern tycker man ska, eller Maria tycker man ska skilja på det. Hon tycker det är jävligt oproffsigt liksom, att visa relation på jobbet. Men Sebastian, han vill ju liksom, han tycker att hon är skitlarvig som inte kan släppa till. Och att har vi en relation eller har vi inte? Och hon så här, vill släppa handen när hon kommer in i korridoren. Och, så där som jag själv kanske till och med skulle bete mig. Liksom. Ja, men det handlar ju ganska mycket den här säsongen om hur, alltså, hur känslorna också kommer in på arbetet. Och att det kan vara lite farligt också ibland att de liksom är känslomässigt engagerade med varandra i det yrket de har. Ja, just det kan bli lite problematiskt. Ja, men det är just det. Fan, det är många bra scener. Ja, men det är bra. Alltså, jag har nästan glömt. Det är mycket bra där. Ja, men det så handlar i affekt liksom, när man är polis och bryr sig jättemycket om någon. Att man kanske går utanför protokollet lite. Men för jag tänkte på det. Får polis, jag undrar hur det är i verkligheten. Får verkligen poliser som är... Var kära. Som är, alltså, nej, men jag är kära, men jag menar som jobbar så tätt ihop. Ha ett förhållande. Jag antar att man blir ju omplacerad. Ja, det måste man bli, på många arbetsplatser är det ju så. Ja. Och det är nog väldigt bra. För att det är ju kul när det går bra. Men det är ju skitjobbigt när man är förbannad på varandra. Ja. Då vill man ju hölstra, så att säga. Mm. Eller tvärtom. Mm. Jag tänkte, ni har på i 10 år nu med den här serien. Och allting ska utspela sig på Gotland. Menar, hur mycket kan hända på en ö egentligen? Ja. När går ni in i väggen och hittar... Det är inga varianter. Nej, men alltså, mycket kan hända på en ö. Det är mycket skit som kan flyta i land där. Mm. Så att, vi går inte in i väggen. Mm. Det verkar ju finnas ett outtömligt källa till crime och drama. Ja. Överlag i Sveriges land verkar det som. Det finns ju en del andra serier. Ja. Det mördas och skjuts. Och det... Men det är inte superinriktat på liksom väldigt mycket mord egentligen. Utan det är ju lika mycket liksom drama mellan människor. Mm. Och det pågår ju på alla öar och fastland och så vidare överallt. Det är bara att ta färgen över så kan du begå ett brott på Gotland. Mm. Ja, om du eller plan. Är sugen på det så kan du se hur det går. Ja. Framförallt vill vi ju vara på Gotland. Ja, just det. Så jävla mycket som möjligt bara. Ja, jag förstår. För det är så härligt att vara där. Är det så? Och ja, filma men, och ja, jobba. Och... Det är en fantastisk också kuliss för en serie. Och det är därför den är så populär i så många länder ute i Europa. De har ju aldrig sett på maken. På något sätt. Jag menar, ön bidrar väldigt mycket till dramat också. Det brukar ju vara tyska turister där när vi filmar och står liksom utanför avspärrningar och fotar. Framförallt Eva då. För att de är så fascinerade av den här serien. När ni har publik på inspelningen. Vadå blir vi? Extra taggade när ni har publik på inspelningen. Nej, det tror jag inte. Nej, det har jag inte. Så tyskarna gör liksom ingenting med att det blir ett... Det blir bättre scener, eller? Nej, det gör de nog inte. Nej. Men det är kul att vi har så mycket fans som är där och följer. Erik, du hade ju premiär igår också, eller hur? Ja, just det. På en annan kanal. Ja, en annan kanal. Ja. Det som göms i snö. Ja. GV-serien. Ja, just det, precis. Ja. Mm, som är löst baserat på kvickfall. Ja. Just. Ja, den är också spännande. Ja. Kan du berätta lite om den? Ja, gärna. Det är Leif GV:s originalidé. Som är liksom lite hans take på hur hela kvickfallet liksom, egentligen ligger, hur det ligger till med det egentligen. Och, jag, är du polis där också? Nej, jag spelar justitieministerns högra hand. Okay. Liksom. Är du bonuspappa? Nej, jag är bara ett as. Eva, vad händer för dig då? Jag håller precis nu efter den här intervjun ska jag iväg och filma Helt perfekt, säsong 2, som är en annan serie där jag inte spelar polis. Och sen påbörjar jag inspelningen av en ny serie där jag spelar advokat som heter Heder, om 4 kvinnliga advokater som kämpar för kvinnors rättigheter. Vad sänds den? Den kommer sändas på 3:an, tror jag. Och, då vill vi inte. Nej, och Helt perfekt på 5:an och den här på 4:an. Så jag är med på SVT också, Jonas Gardells nya serie. Men först är ni med på TV4 ikväll. Ja, det är det verkligen. Ni måste titta, hörni. Det kommer bli grymt. Det kommer vi göra, allihopa.